Ni skulle nästan haft bildörren öppen i så fall. Det går ju inte. Missar ni inte att komma in där bak? Okej, jag filmar. Ah! Aj, aj. Satan, vad ont du måste göra. Eller? Ah, nej, inne för fan. Ser du benen? Nej. Det var så gjort ont, vad dunk. Kom och filma, han ligger här. Det är ont. Nej. Okej, har du en kommentar? Gick du med på filen? Jaja. Så såg jag, man flöt. Nej, jag filmar. Nu filmar jag. Men skynda då.